31 36, ge exempel på ett påstående som kan stå efter pilen. Ja. 3x minus 5 är lika med 25. Ja. Om, och endast om, x är lika med, vad blir det då? 30. 10. Om och endast om, x är lika med 10. Eller, vi kan säga också så här, 3x är lika med 30. Det går bra också. Ett exempel bara. Men det är okej med x är lika med 30. Vinkeln v är lika med 100. Medför att vinkeln är trubbig. Nej, inte trubbig. Trubbig ska det vara. Därför att det är jättemånga trubbiga vinklar, inte bara 100. Så det går ena hållet bara. ABC är en rektangel. Ja, medför att ett exempel är ABC är en fyrhörning. Det är ett exempel. Det kan man säga också att ABCD är en parallelogram. Så, det finns två. X upphöjt till 2 är lika med 25 medför att, nej inte medför, om och endast om X är positiv och negativ 3. Det finns inget annat. Vinkelsumman i en polygon är 540. Vad blir det? Om och endast om. Den är om och endast om. Polygon är femhörning. Varför det? Därför att om jag har fyrhörning, det har vi bevisat redan, jag kan göra den till två trianglar så det blir 360, 180 plus 180, alltså vinklarna. Men om jag har 5, 1, 2, 3, 4, 5, så har jag 2, 3, 4, 5. Så jag kan göra en tre trianglar, så 180 multiplicerar med 3 är lika med 540. Så om och endast om polygonet är femhörning. Kent är som till Göte. Om och endast om Göte är far. Är far. Till Kent. Inget annat. Jag ser nu att jag har gjort jättestor fel här. 25 var det. Jag såg 9. Jag vet inte varför. Men jag såg 9. Om och endast om x är lika med 5 eller x är lika med negativ 5. Men jag tror allting redan. Är fyrhörning? Är femhörning? Ja. Trubbig är det. Ja. Det funkar.